Hej och välkomna tillbaka till Noaks ark. Jag har väntat med att spela lite för att kolla alla kommentarerna och nu vet jag att jag kan fånga lite allt möjligt i en vattenhink. Om jag har förstått det rätt nu så att det räcker inte med en tom hink utan du måste ha vatten i hinken för att kunna fånga en fisk. Jag råkar ju göra så att säga två gånger, så först går jag tom hink och så fyller jag med vatten och så fyller jag med fisk. Jag upptäckte det sen. Jaha, vänta lite. Gjorde jag så? Så att jag antar att det ska vara på det viset. Här ser ni vad Endemig-gubbarna håller på med. Baskade muttrar och skruvar. Det hålls på här borta. För det första så tycker jag väl ändå att det här partiet, det är det svåraste av dem allihopa. Att få fören till att bli, ja, så att säga, förut. Och jag har svårt att veta hur jag ska göra rent praktiskt. Den här ytan är alldeles för stor för att ha som akvarium. Medan den här blir för liten för att ha som akvarium. Eller kanske vi kan göra någonting åt det. Idag hade jag tänkt mig faktiskt att jag skulle pyssla lite med just detta. Det kan alltid vara trevligt. Som ni också kan se så har jag hållit på och fyllt på med vatten. Så att skeppet så att säga äntligen är, ja, det är ute på vift. Vilket är trevligt. Men jag tror jag har gjort bort mig. För som ni vet så är det så att de här vattenblocken. Alltså du kan hålla på och hälla hur länge du vill. Så länge inte det skapas en källa så att säga. Så kan du, ja, hela tiden. Jag tror inte jag skulle ha tagit bort allt utan jag skulle ha bara tagit bort ett lager, så att jag tagit bort det lagret där och sen fyllt det med vatten och sen tagit nerifrån med vattenandningstryck och då fått det rätt. Jag ska kolla detta faktiskt. Jag ska ta och testa den här idén här borta så småningom. Här har jag lite vatten redan, så här behöver jag inte tänka på det. Och här har jag varit och gjort något liknande utan att tänka på det, kan jag tillägga. Så jag tänker mig så här att om man sätter sand här, struntar i den, sen tar man bort sand härifrån till, ja, havet dit, och sen fyller man bara upp den och ingen annan, och sen får man liksom ta bort det som är nedanför successivt. Ett långtidsarbete om någonting. Vi får se om jag hinner med att göra någonting sånt. Jag kämpar med min bibliotekarie där borta. Han är på expert. Så han är på väg faktiskt. Och sen har jag ju kommit på en grej. Ja, det här har jag säkert känt till tidigare. Av någon anledning så har jag bara passat på att glömma bort det. Det är inte bara att gå och hämta en åsna, man tror det. Det här har varit nice. Det här har varit jättebra. Men åsnor är, ja, det är envist kan vi säga. Här kommer motorrummet att vara. Och det blir trappa ner. Eller stegen ner blir det väl snarast. Och sen då, om man säger, här ute ska vi ha ballast hela vägen ner så långt jag har grus eller tills jag tröttnar på det. Och det kan bli ett lager, det kan bli två lager med grus. I vilket fall, första golvet kommer förmodligen att vara här. Så under det kan vi ha lager, vi kan ha matförråd, vi kan ha vad som helst. Men där nere ska det inte vara. Det är någon som jagar mig under båten. Där ska det alltså inte vara djur. Djur ska vara på den här nivån och uppåt. Och det gör ju många olika saker. Det gör ju att det blir lättare att få in dem. För då behöver man inte liksom släpa dem ner för trappor och sånt. Utan då kommer det att bli en ingång härifrån. In i ett hål. Och sen blir det ju här bak i akten har jag ju ett hål till då som jag redan använder. Så de två så att säga lastningsmöjligheterna. Och det betyder ju att jag kan ta min järnväg som jag pratar så mycket om. Jag tror jag gör faktiskt lite grann som vi pratade sist om att ta den landsvägen. Och då kan jag också anknyta så att jag kan till exempel, jag hoppas jag, här är ju chansning om något. Köra isbjörnar från det hållet och hit. Jag har alltså en åsna står där.
Jag har ingen aning hur Fabian var man gjorde för att fånga den. Och en häst till har jag där, och det är bra för vi ska ha två av varje djur. Så är det, nu går solen ner igen. Jag hinner ju inte mer än börja dagen först den är slut. Whoops. Jag får göra något riktigt eländigt. Och ni är så trötta på att stå här inne, eller hur Maja? Ja, stackars Maja, stackars Rosa. Så, min tanke var att man skulle ta och göra i ordning akvariet. Och nosen blir ju en del av det. Ja, jag tror inte många båtbyggare hade accepterat att ha styrbordssida med vinklat med massa vatten inuti. Det tror jag inte. Men det får de baske med tåla, för vi seglar med ett mirakel, förstår ni. Vi är riktigt duktiga, är vi. Ja, du Mill. Jag tycker det ser rätt kul ut. Det kommer bli en mycket hög båt i slutändan. För sen ska jag ha ett däck där vi har styrhytt och sånt. Sen vet jag inte om jag kan göra någonting med redstone. Så att jag kan liksom få något, ja jag vet inte, morot eller något. Ja, motor heter det. I vilket fall, börja jobba. Vi kommer förmodligen att behöva sand. Och det har jag så gott om så det kan jag sälja. Jag har vattenandningsdryck ifall jag behöver. Jag har plankor. Och det här knepet med att trycka på tredje musknappen och få fram igen, det är alltså, oj. Det är baske med det suveränaste de har kommit på sen de uppfann boken i Minecraft. Det är en sak som är säker. Jag gillar verkligen det. Nu är det så här att det ser inte vackert ut, det som redan är fronten, så att säga. Ska ta och titta lite här nedanför. Och som ni ser, den står fortfarande nere på botten. Jag tycker inte om den. Jag tycker inte om den. Jag tycker det där ser för flat ut. Jag skulle vilja ha bort den. Den där skulle jag vilja ha bort. För jag ska ju göra exakt likadant på andra sidan. Även om, så att säga, insidan, det vill säga den inre plankväggen, ska vara glas. Det ska ju vara det enda. Hej! Ja, du kan segla in under där, så stänger jag inne dig. Du får inte ens plats. Så det kan vara strunt samma i ditt fall, hör du. Så frågan är, för det ser inte vackert ut, alltså det gör det inte. Och vi ska ju ha dem till att se ut likadant på bägge sidor. Här är ju inga problem, bara lägga till en till i fronten här. Så. Nej, inte där. Ja, det går där också. Och sen då så typ. Så det är ju inget problem. Den där satt jag ju dit bara för att jag ville se vad den dök till. Och sen ska det gå faktiskt rakt upp där sen. Så den är ju inget problem. Och då funkar den. Och ska det vara tomt under. Och det är det. Och så ska det finnas en där. Ja, så där kan vi hålla på hela tiden. Men det kan jag inte så länge inte jag kan andas. Så där ska vi ta och fixa till en vattenandningstryck. Så, och här är två spadar som inte har känts av något vidare. Så, där blir vi den. Du, vad är ju det jag kom att tänka på med? Det här språkgrejset är ju jättekul egentligen. Finns det på norska? Jag har inte ens tittat. Norsk by, jag tittar nynorsk och bokmål. Jo men, här finns. Det är bra. Kanon, kul. Det gillar jag. Tillbaka till spelet. Hoppas att översättningen är okej. Så, då har vi 8 minuter. Och så tar vi undan den flaskan, för den kommer ändå inte att göra någon större nytta. Nej, jag är som sagt, den här delen är jag inte vidare förtjust i. Risken är att det rinner in vatten nu. Som sagt. Och det vill inte jag. Det är ju inget stort problem, det är inte det jag säger, men
Nu ska vi se, då hade vi den där, ja, precis. Nej, jag vill ha en. Ja, i och för sig, där skulle vi kunna ha en. Det ser ju skapligt bra ut. Men då måste du nästan ha en innanför här för att det ska funka. Och en innanför där. Det där är bättre. Ja, det tycker jag nog allt. Två är bättre än tre. Sen är det ju frågan då. Den där ska väl inte vara så långt ner egentligen. Jag förstår inte hur den har kommit så långt ner. För om man ska vara petig så är det ju den här delen som är botten. Hoppa! Här blev det strömt. Det kunde man nästan ge sig på. Så. Men då blir... Ja, men då är du tre. Ja, det är okej. Det kan vi köpa. Frågan är om vi skulle ta en vattenhink här lite snabbt. Jag tror inte jag ser att det är strömt. Det var bara som det kändes. Ja, det där gjorde varken till eller ifrån. Och inte den heller. Det är bra. Och... Där var ingenting. Så. Men alltså sen får jag ju ta bort det som är under här. För det kan vi ju inte ha. Han kan ju inte stå på marken. Det är ju det jag håller på med där borta. Sen tänkte jag då fortsätter jag här sen. Men det kan vi ta då. Då så. Nu är det ju så att. Nu ser jag varför jag har gjort som jag har gjort. Det är för att den här. Det skottet där. Är rätt nära det skott, slutänden så att säga. Fören. Och det är väl därför som det har blivit så här. Då kan vi väl göra så att det är tre va? En, två, tre. Ja, då gör vi likadant. En, två, tre. En, två, tre. Och sen har du... Men den känner jag inte. Nej, den vill jag inte ha där. Hoppas jag att det inte blev... Nej, fylls det ut med nytt vatten. Det är bra. Sen har du tre igen va? En, två, tre. Ja, det har vi. Då ska vi ha en, två och tre. Men då skulle det ju vara... Vänta lite här nu. Ja just det, det är ju så det funkar. Ska man göra så här ska man göra. Jag sätter den. Nu ska vi ha tomt där. Och... Hade vi två här nu då? Yes. Och sen har vi två här. Så. Det blir bra. Men sen måste vi också ha inåt. Där ska det vara en och där ska det vara en. Och då måste vi ha en där. Vi ska försöka få ihop de här två på något vis. Det kan vi nog göra inifrån förresten. Det är lättare. Det ser alltid lite konstigt ut, men det blir rätt i slutändan. Nu är det ju så då att... Jag vill inte att vattnet här inne ska behöva försvinna. Så därför sätter jag dem så. Så. Ska vi ut och ta bort de där två. Det är ett himla bök. Vilka två var det nu? Ja, just det. Jag tror det är den här till att börja med. Tror jag. Yes. Och då är det säkert den här också.
Thank you! Där gick det också jättebra. Och det betyder att vi är nu framme vid det som att så att säga är... Då blir det bara det här. Titta här vad litet det blir. Det blir ju jättelitet. Det här räcker ju inte för att ha som akvarium. Jag tror vi måste ta och bygga ut något. Men annars igen, de får inte ha med en 20 block att röra sig på. För då kan de nämligen smita. Och här är det, ja, här är det nog bara 4 block. Så här spelar det nog inte så stor roll. Nej, för då tömmer vi den också. Så vi gör. Det kan vara vettigt, ja. Nu är det ju frågan här, för jag har ju inte riktig pejl, va? Det har jag visst, det finns här uppe pejlen. Där har du pejlen. Det är bara att sätta en ny, eller jag får säga, i rumpan på varje, men det stämmer inte riktigt. Nu ska vi se om jag kan få dit. Ja, självklart så skulle man väl ha tömt på vatten här, va? Det är ju också en sån där grej. Nu vill jag ha det yttre lagret med. Så håller jag aldrig reda på hur mycket tid jag har kvar på klockan. Alltså på vattenandningen. Det minns inte jag. Förhoppningsvis räcker det till det jag vill ha. Ska vi se. Vi måste nog ha trägolvet där också. Ja. Så trycker vi bara till och så får vi fler. Jag tycker det är smidigt. Är svårt att veta vad man ska göra fronten här liksom. För det ska ju liksom dra ner här på något vis. Där vet vi att vi ska ha en och där vet vi att vi ska ha en. Och då ska vi alltså ha en så. Va? Ja, men jag har ju nyss börjat. Då var det 8 minuter. Det var som attan. Ja. Det gick kvickt. Dessbättre har jag varit iväg och fiskat upp en himla mass. Nej, 2 stycken. Huffelpuffar, de där. Ja, ni vet. Så jag kan fortsätta lite till. Men klockan visar att jag inte hinner mer. Det var ju synd och skam. Vi kör bara någon del till här. Det kan alltid vara spännande. Nu ska vi se. För om inte jag får hugga bort de här så kommer jag glömma bort dem helt och hållet. Så, och sen flyter vattnet tillbaka. Ja, okej, gör det då. Jag hade nämligen tänkt att jag skulle ha ett vattenskott här. Och det är bara frågan om hur långt ska det vara för att det ska stämma. Men flyt inte iväg, jag kommer att behöva du. Jaha, hela dagen. Så och så. Tittar uppåt lite mer. Det är så svårt det här med fyrkantigheten. Alltså det gör att det är jobbigt. Jag tror vi stannar kvar så. Det blir bra tror jag. Så, så. Så måste man nästan göra likadant här. För nu måste de connecta med de här uppe. Och det är 2 steg. Så det är rätt. Och det betyder så. Så, så. Så och så. Tar vi bort de inre. Och då måste jag stå still. För annars går det ju inte. Åh, det kanske är lättare att göra så här. Oh yes. Sådär.
Och sen är det ju frågan då, ska den ligga prick under den där? Ja, det ska den. Så då är det ju bara att sätta... Oj, fel. Jag såg inte antagligen vad jag skulle sätta. Måste ju sätta den underifrån. Där och där. Det här ska då alltså fällas ner sand på så att det blir som det ska. Sen hade jag ju då tänkt och ha... Ska vi ta två... Nähä! Kan det väl inte vara? Nej, det är ju såna där gökar. Zombisar som blir, ja ni vet vad. Ja, ja. Det är synd om dem. Jag har glas med mig. Jag hade så mycket sand så det var liksom ingen vits med att ha annat än glas utifall att... Ja, man ska väl egentligen ha glaspanes kan jag tänka mig. Det borde ju bli det snyggaste. Sätter faktiskt en rad till utifall att jag vill ha... Så då blir det det här. Den där kanske vi kan ta bort. Och sen har man någon stege ner eller något. Och sen ska det också vara glasvägg här bort den sidan. Så blir det så bra, så bra, så. Så här ska tolkas upp. Och det är ju det gamla vanliga. Yes. Och det har vi ju ingen nytta av vattenandningsdrycken till. Så då kan vi lika gärna utnyttja den till annat. Segla under. Så här ser det ut under till just nu. Spännande värre? Nej, det är det ju inte. Så här håller jag på och fipplar runt och skär bort. Och det är alltså dumt, för man ska nog inte göra det första man gör. Sen vet jag inte, hur fångar man olika typer av fisk? Hur ser jag att de är olika typer? Alla verkar ju vara torsk. Det är ju mycket, det är för mycket torskar i livet. Det är inte det att jag har problem med torsk, för torsk är gott. Men det känns lite mycket här alltså, det gör det. Nej, så vi ska ta och fylla upp här så småningom. Och då tänker jag mig, oj. Att man får fortsätta och... Nej, inte där uppe. Alltså, här nere och pluttra, det är inte det lättaste. Så. Sen har jag ju ingen vatten här. Jag har ju ingen sån här. Utan jag får ju plocka här, så här får jag göra. Det är liksom det enda sättet. Hoppas att den så att säga lagar sig själv. Och visst, det funkar väl inte det. Alltså, sluta gunga. Ja, hoppa upp då i så fall om du ändå ska hoppa. Jämmerans. Elände. Nej, titta här! Fladdermus, vad gör du där? Ja. Det är inget vatten där just nu så du slipper undan billigt. Så. Så. Alltså jag har aldrig lärt mig om det finns ett snabbare, enklare, bättre sätt. Tyvärr. Jag vet att jag och Ron pratade mycket om det. Hej! Jag vill inte hämta bovarna för du blir bara så arg då. Här har vi en sån här. Där det inte stämmer. Men, vad? Säg nu inte att det är byggnadsinspektionen som kommer här och vill liksom tala om att det här bygget är fult. Det vet jag väl att det är. Kommer att bli så vackert, så vackert, så vackert. Nej, det var inget bra ställe att ha den på. Där stannar den. Okej. Ja, det här känns som lite slöseri med... Där har de också tagit bort. Jag ska göra så här istället. Bättre att ha fyra. Jag menar,
Är det två sorter där? Tycker det ser ut som en och samma sort alltihop. Kanske det inte är. Vi fortsätter och häller ut lite vatten. Nej, för det här blir aldrig riktigt bra. Det ser man direkt. Så ser man att nej, du måste ha på den här sidan också. Och det kan man hålla på med hur länge som helst. Och det tänker jag också göra. Men då har vi gjort i ordning fören. Och då är det väl så, antar jag. Ni som är proffs, Boström och Short Lake. Och jag uttalar nästan som Short Lake. Kort sjö. Därför att då är jag närmare norsk än vad jag är svensk, om man säger så. Just det här med att om jag släpper ut firren ur min... Ja, jag har ju en torsk. Om jag släpper ut honom, och då får jag ju dessutom tillbaka min hink. Det är ju inte något. Kan inte vara något fel. Om jag släpper ut honom där, då kommer han ju alltså att dispåna sen. Så småningom. Även om han nu har ett litet utrymme att vara på. För jag kan tänka mig att det är så. Oj. Ja, där är han i alla fall. Så långt är det rätt. Är det för stort? Kan du smita bara för det? Har du 20 block och rörare på? Det ser förbaskat roligt ut, jag tycker det. Det är underbart helt enkelt. Ah, du mild. Ja, och sen kan man fånga, jag tror inte du kan fånga delfiner, men det hade jag inte tänkt heller. Jag tror inte jag ska göra några större allvarliga försök på det direkt. Oj, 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 nu har jag dragit över tiden här, hörrni. Men jag återkommer med snart med mera. Det kanske blir att jag måste köra två avsnitt eftersom jag jobbar så konstigt nästa vecka och nästkommande helg. Så att det var kul att ni var med och jag hoppas att ni tycker det är okej. Okay. Har ni nu tips? Jag sitter och slipper sitta och leta efter hur man fångar en åsna, så ge mig gärna dem. Jag tycker det är intressant. För jag vet att det är lite specifikt, eller det har varit specifikt, åtminstone tillbaka i 1.8 tror jag. Man vet aldrig. Okej, jag tänker efter om det är någonting mer nytt här, men jag tror inte det är det. Det ni inte har fått se nämligen, det är gruvan där borta och nether där borta. För det kanske vore någonting spännande att titta på. Och jag kan komma att behöva ge mig bort och bråka med, ja, vad de nu heter igen, Blazers. För jag har bara tre brännstavar. Blåsfisk heter den ju för böfelen. Och sen tips. Ska jag ha fullständiga glas eller ska jag köra glaspanes? Jag har gott om glas. Det är inte det som är problemet. Men vad är snyggast? Det är också sådana här detaljer som kanske känns dumma, men varför inte? Man kan lika gärna testa dem. Gott, åh, titta vad gott om mat jag har då. Det är bra. Gott om mat är bra. Good. Nu ska jag inte störa er mer. Nu har jag dratt iväg till en halvtimme. Sorry. Ni har annat att göra på tisdagar. Det kanske blir MHC. Nästa vecka. Jag vet aldrig. Redan nu i veckan. Jag ska kolla upp detta. Tack för att du tittade. Och jag återkommer. Tisdag är jag igång igen. Jag kanske hinner spela in innan era kommentarer. Kanske. Jag säger hej då.